Hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt avsnitt på min kanal. Och idag tänkte jag att vi skulle skämma bort kunden lite så att vi renoverar upp hela hans bil. Eller hennes eller ja, vad det nu är för något. Tänkte jag att vi plockar ner hela bilen hade jag tänkt. Jaha, då måste som sagt, motorn har jag redan tagit och plockat ur. Nu ska jag bara, eftersom jag köpte en DLC till häromdagen, så det är performance har jag för mig, ja det heter den, så jag har redan haft den inne på bänken och jag har testat han Dynamo heter det ja, och vi hade 300 hästar, så nu när vi har den performance kittet så ska vi få in, oj, ska vi ha få in lite mer hästar, eftersom då kan man vad heter det, köpa andra delar än det som finns när man inte har någon DLC alls. Ja, jag kan visa, vi kan bara ta och plocka ner han. Så. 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 Nähä. Åh. Vad fasen. Jaha, där. Där har vi den. Så, men så. Det var det borta, men så hela, vi renoverar upp hela kundens bil hade jag tänkt. Aha. Så. Aha. Där har vi den. Så. Så där. Då var den färdig renoverad. Och sen trycker man så.
Så har vi performance shop, så lite bättre grejer om man säger så. Men vi tar en liten paus här så är vi strax tillbaks. Ja, då var vi tillbaks. Då ska vi köpa Agathe. Vad hette den då? Font. Och krom. Och sen katalysatorkomponent. Och hej. Och sen mild maffla. Mild. Nu ska vi se om vi hittar det. Om vi hittar den bara för det. Mild. Två. Oj. Excise pipe. X pipe X. Vad har vi den? X pipe stable. Den kan nog vara fast. Japp, det var det. Och sen ska vi ha remuffler V8. Där. Så. Och sen ska vi korrespondera RVD. Ja, då måste man in i den igen. RVD. Så har vi RVD. Så. Oj. Men rubbash for ska vi ha där då. Då ska vi ner här. Så ska den där. En, två, tre. Sådär. Men vi tar en liten paus här igen så är vi strax tillbaks. Ja, då var vi tillbaks här igen. Och så ska vi in där. Fuelfilter. Nej, vänta. R-filter var vi skulle ha ju. Hallå. Aja. Ska vi ha de klippen? Och de finns inte där givetvis. Då får man sitta och leta här. Alltså har jag för mig de ska ligga här någonstans. Klipp, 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 klipp. Där. Klipp. B. En, två, böj. Jag för mig det var de. Nej. Det är klipp A. Två, tre. Så. Och där. Och sen ska vi ha energi block V8. Energi V8. Head. Energi head. Nähä, då får man gå in här igen. Och så ska vi leta rätt på
Energiblock V8. Där. Och sen så kan vi kanske en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Och en sån. Ska vi se här. V8. Nu ska vi se. Vi hittar. Nej. Den fanns alltså inte här. Då måste vi in här. Och där. V8. Och sen dit. Ska vi se. Nej. Det jäkla måste tas. Underifrån. Givetvis. Så. Och sen ska. Vad heter det. Kolvarna. Sätta sin. Uppifrån givetvis. Ja, då behöver vi ett sånt huvud till. Så. Energi. Head. Vad har vi? Vad har vi den då? Head V8. Där. Sen där. Intact Man Food V8. Nu ska vi se om vi hittar den. Intact Man Food. Den kanske. Men. Nej. Har vi ingen? Nej, den passar alltså inte. Nej. Vi ska ha 8 sådana i alla fall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och sen ska vi ha intakt. Där, här någonstans va? Intakt V8. Och. Och så ska det vara där med. Och sen. Fuel Rail DL. Det ska de väl ha. Om inte jag minns fel så har de väl det här någonstans. Ingo. MPI. Fuel del 1. 2. Och så ska vi ha. Den är det. Trottle V8. Trottle. Nu ska vi se här. Trottle V8. Där ja. Aha. Så. Kanske V8. Vad har vi dem då? Där. Tror jag. En,
2, 3, 4. Så nu ska vi väl få upp han i mer än 300 hästar camgear. Och då ska vi in där igen. Cam. Var är det någonstans? Ja, där. 1, 2, 3, 4. Oj. Och så. Ah, Exo Manford V8. Då ska vi se. Då ska den vara typ inte den. Va? Ha. Nej, rim. Vad sa jag den hette? Exus Man Food Man. Man. Nej, då får vi gå in här. Man. Och så ska vi se. Nähä. Ligger den på motor? Kanske. Ja, där ligger. Då borde det finnas här också. Och då ska vi ha. Vad heter den nu igen? Man. Man I6 V8. Kan jag ha den? 2. Där märker vi. Nej, det var bara en vi kunde ha där. Så. Och där. Och sen ska vi ha time belt. Och det ligger på här någonstans väl. Time belt. Ja, tror jag. Ja. Team belt V8. 1, 2. Och så ska vi ha den. Så. Och skruvar vi fast där. Nu då. Any head cover B. Och det finns väl inget här väl. Energi. Och sen head cover. Maj. Då får vi gå in här. Energi. Head cover. Och den ska vara red. B. A. Så. Så där. Så har vi bara ingot goaling kvar där. Och då ska vi ha 8 utav dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8. Aha. Coolish cover ska man ha där då. Coolish cover. Ligger längre upp. Touch. Coolish
Där va? Och så... Nej, där. Så. Så. Oj, här var det grejer som skulle sätta state, ja. Vi kan i för sig gå in där. Gearbox. Den ska vara. Den ska vara. Den ska vara ha. Sen hissar vi upp bilen. Och sen ska vi ha den. Undrar många klots, undrar många hästar vi får upp i bay i en ny växellåda med, ja. V8 måste vara den. Och sen ska vi ha det hit. Upps. Så. Perfekt. Något. Oj, vi går åt fel håll. Något som fattas här. Ja, de. Cambering. Cap. Energi då. Cap. Kanske cap. Kanske. Bearing. Kanske bearing cap. 1, 2, 3. Och sen, vad har vi den då? Vad? Vad? V8. Och sen. V8. Så. Nu börjar du ju likna en, vad heter det, bil här under. Sen den. Och sen startmotor. Var kan den ligga på? Energi kanske. Startet i sådana fall väl. Eller? Nu ska vi se. Kom. Den borde. Jo, där. Kan den finnas här då? Trots. Då blir jag glad om den finns. Ja, då får vi köra med en original. Ja, men vi kommer väl slå i alla fall den gamla ändå i hästkrafter. Bara hittills. Och då har vi ändå inte fått dit allt. Energi, water pump. Water. Vad har vi water? Water. Möta. Ja. Water. Där, water pump. Veta. Och den ska ligga på energi. Och då ska vi se här. Water. Kan vi hitta water pump? Here. Water. Turbine manage. Right. Då får vi gå tillbaka till
Den. What the pump. What the pump Bali. Nej, fel. Nähä. Där. Så, och sen. I the roller B. Id. Nähä. Roller. Roller B. Roller A. Och där ska vi ha en B. En, två, tre. En, två, tre. Och sen ska se här. Där nere har vi nått. Aha. B. B. Där. Och sen startmotor. Där har vi. Nej, fel. Där. Energi. Och snart kräm pulli. Ja, om man söker B8. Och då är det den vi ska ha. Och sen bält B. Bält. Bält. Och bält A. Bält. Bält B V8. Bält A V8. Bält A V8. I rullar A. Ja, sen har vi bält trans. I för sig. Jag sökt. Ja, den är där. Bra. Så. Något som är glömt nu då? Nej. Inte vad jag ser. I med lite olja. Så kanske han går. Men vi tar en liten paus här så länge. Ja, då var vi tillbaks igen. Nu ska vi se. Va? Fan är det? Då får vi se hur många hästar vi har fick i nu då. 5,58. Det är ju bra. Ska vi se här. Plus 5, 3. Om vi inte får den till 5. Mm. Två. Ska vi se. Tre, tre, fyra, fem, två, fem. Sen säger vi. Vad var det jag sa? 500 någonting va? Ja. Så. Då tar vi en test. Testpatch. Så. Nu går vi in här och testa. Hundra.
Ja, ännu bättre. Waiting. 100. Ja. Wait. 100. Kaching. Något som inte... Ah, allt är fixat. Då... Vi tar den först. Vi tar en liten paus här så är vi strax tillbaks. Ja, då var vi här. Nu är vi... Nu är vi ute och testar bilen här på testbanan. Oj! Så. Får vi se här. Så. Jo då, bilen gick igenom testerna där. Så. Och nu kan vi ta han på dragracingbanan. Så vi är strax tillbaks igen. Ja. Då var vi tillbaks. Åh jäklar! Jag tror vi restartade. Han spinner ju som en katt. På trean. Man får släppa av gasen lite märker. Ska vi se hur fort. Vad vi toppar bilen. Kan vi göra 250? Åh, 250, underbart. Men ni får inte glömma bort att tumma upp klippet. Tumma upp klippet, kommentera, prenumerera så ses vi ett helt nytt avsnitt imorgon på min kanal. Så ni får ha det så bra så länge. Hej då.